Andra världskriget ledde till enorm förstörelse och stora delar av världen lades i ruiner. Därför skapades FN med ett huvudsakligt mål, att förhindra framtida krig. FN är en mötesplats där ledare från världens alla länder kan samtala med varandra. I FN försöker länder komma överens om vilka regler och avtal som ska gälla i världen. De viktigaste frågorna som man diskuterar i FN handlar om fred och säkerhet, mänskliga rättigheter och hållbar utveckling. FN:s hållbarhetsmål är världens gemensamma arbetsplan för att utrota fattigdom, bekämpa ojämlikhet och stoppa klimatförändringarna före 2030. Det är 17 mål och 169 delmål. Målen ska fungera som en gemensam vägkarta för alla världens länder. En av huvudprinciperna i hållbarhetsmålen är att ingen ska lämnas utanför. De mest sårbara människorna måste prioriteras. I FN:s generalförsamling har alla länder, såväl stora som små, samma bestämmande rätt. Alla medlemsländer är skyldiga att följa FN:s grundlag, FN-stadgan, där fred och mänskliga rättigheter står i centrum. Det mäktigaste organet inom FN är säkerhetsrådet. Det har huvudansvaret för att upprätthålla internationell fred och säkerhet. Rådet har 15 medlemmar, varav 5 är fasta medlemmar och de resterande 10 platserna väljs för 2 år åt gången. Men även om FN är den viktigaste organisationen som jobbar med världsfreden idag, menar många att FN misslyckas med sitt arbete med tanke på dagens många konflikter. Det är många som menar att organisationen måste ändras för att förbli lika viktig i framtiden. FN:s generalsekreterare har aviserat stora reformer av FN. Flera av medlemsländerna har också sagt att de vill att organisationen ska ändras för att kunna säkra fred även i framtiden. Oavsett hur man ser på det är FN en av världens viktigaste mötesplatser och en arena för internationellt samarbete. Även om FN inte är perfekt så är det bästa vi har. Och därför är det viktigt att vi samarbetar för att ta hand om vår värld.